Det är med liksom stor förväntan som jag står här idag. för att Jag har fått den stora äran att få presentera vår årliga statistik om barns användning av internet. Jag heter Kristina Alexandersson. och Vi gör ju en jätteundersökning varje år som heter Svenskan och internet och vi sparade den bästa biten till er nämligen den som handlar om barnens användning av internet. Och jag har valt att presentera den så där som man gör när man går på Naturhistoriska riksmuseet ni vet. Om man tittar på världens eller jordens historia från liksom någon sorts forntid till idag och så gör man det under ett dygn. Jag har tänkt mig att jag berättar hur det är att vara barn 2019 Liksom som om man levde hela sin barndom just nu i år. Så jag börjar i förskolan och rör mig till man är vuxen och ska ge sig ut i livet och stå själv på egna ben. Jag ska ge er en resa i en barndom med internet. Det kommer gå fort och det kommer vara fyllt med data och statistik. Barndom på internet och ni kan läsa mer av den statistiken på svenskan och internet. Där finns hela rapporten och jag ger faktiskt bara några guldkorn från den här rapporten. Låt oss börja med förskolebarnen. De som föds, det vill säga vi frågar föräldrar med barn som vi är precis nyfödda tills de är fem år. Vad gör dina barn på internet och använder dem internet. Och då kan vi se att användningen av internet i förskolan den ökar precis som tidigare år. I fjol var det 71 procent. I år är det 77 procent som använder internet och 48 procent av barnen som går på förskolan gör det dagligen. Det här handlar om användning av internet och det är som sagt en ökning från 2018. Man kan också säga att när vi tittar på vad föräldrar säger att barnen använder för enheter så är det så att redan i förskolan så är barnen mobila. Men de har ju oftast inte en egen mobil. Så därför kan man också se att föräldrar upplever att barnen föredrar att använda surfplattan framför mobilen. Men skillnaden är ganska små. Och mobilen verkar ta liksom steg fram till att bli en enhet även i förskolan. Men de flesta barn använder sina föräldrars mobiler. Vad gör då förskolebarnen egentligen på internet? Ja det frågar vi naturligtvis också föräldrarna om och vi får reda på att precis som vi har flyttat vår tv-konsumtion från tablå-tv till internet så har också barnen gjort. Och det främsta som förskolebarnen gör på nätet är att titta på tv och film. 98% gör det och 62% gör det dagligen. Vi kan också se att barn använder internet för att lära sig saker. Ungefär var sju av tio barn använder internet för att använda pedagogiska lärprogram. Lågstadiebarnen, här har vi ett skifte och det ser vi också i internetanvändningen. Det händer någonting när barnen går från förskolan till att de ska börja skolan. De får som mer ansvar, de ska gå till skolan, de får läxor och det påverkar naturligtvis deras internetanvändning. Användningen på lågstadiet, ja den är hög. Den är lite högre än på förskolan. Det är 97% utav lågstadiebarnen som använder internet. Och 8 av 10 gör det dagligen. Så det vill säga här är man en självklar internetanvändare. Det är ingenting som vi ens behöver fundera på när vi frågar föräldrarna. Utan de upplever att deras barn använder internet och de gör det dagligen. När det kommer till den när enheter så är det också så, precis som man börjar skolan och man får sin första skolväska. Man kanske får nyckeln hem för att man ska kunna gå hem efter fritids. Så får man också sin första mobil. Det vill säga, barn får, över hälften av svenska barn får en egen mobiltelefon när de går på lågstadiet. Mellan, sju, mellan sex och tio år, någonstans där så får man hemnyckel, man får Också en egen mobil. Antagligen för att man ska kunna ringa till mamma när man behöver gå hem till en kompis. Eller för att man ska ta reda på när mamma kommer hem och ska laga middagen eller så. Man kan... I jämförelse i statistiken på svenska och internet så tittar vi verkligen på hur de använder enheter. Och fortfarande är det så på lågstadiet att barnen föredrar att använda surfplattan framför mobilen. Men skillnaden är så liten så här kan man nästan säga att de ligger i jämnt race i förhållande till vilka enheter barnen använder. De använder mobil och surfplatta nästan lika mycket. Vad gör de på nätet då? Ja, här kan vi se att lågstadiebarnen de fortsätter att titta på TV precis som vi andra gör. Det vill säga 97% använder internet för att titta på TV och 74% gör det dagligen eller tre av fyra gör det varje dag. De spelar också spel, så spelandet börjar ta fart i den här åldern och internet blir en plattform som man använder för att spela spel. Och ungefär hälften av alla barn på lågstadiet använder internet dagligen för att spela spel. De använder, fortsätter att använda internet för att jobba med pedagogiska lärprogram. Och lära sig saker. Men den dagliga användningen är relativt liten. Den är bara 15%. Och när vi tittar på hur lågstadiebarn skapar eget innehåll. så är det... Ungefär eller lite drygt hälften utav barnen som använder internet för att skapa och endast en av tio som gör det dagligen. Så att det är mycket konsumtion precis som Katarina var inne på. Man konsumerar medier när man är liten. Man skapar inte så mycket om man spelar, man, konsum man tittar och man spelar. På lågstadiet börjar också barn att bli sociala mediebesökare. När vi frågar föräldrarna så säger äh, ungefär föräldrar till 30 procent eller 30 av föräldrarna uppger att deras barn besöker sociala medier med jämna mellanrum. Och 15 procent gör det dagligen. Man kan tänka sig att de kanske kikar in på mammas Facebookkonto eller på pappas Instagram. Men man... Vi vet ju också, om vi nu tar handen på hjärtat, att många barn har redan i den här åldern egna sociala mediekonton. Mina barn som är barn utav en lärare de sa alltid så här, men mamma vet du vad Alicia hon har Instagram konto man måste ju vara 13 år. Och jag bara, ja det måste man. Det är inte klokt, hennes föräldrar har, liksom, följer inte reglerna. Och så tyckte han att fröken skulle liksom skälla lite och gärna mamma med. Så att sociala medier börjar bli en del utav internetanvändandet hos barn redan på lågstadiet. När vi tittar på barnet växer ju naturligtvis och börjar mellanstadiet och på mellanstadiet så är de mobilanvändare. Det vill säga mobilen, man har en egen mobil och man använder sin egen mobil. Surfplattan som alldeles nyss låg på andra plats, hamnar på tredje plats och datorn får naturligtvis en roll i barnens liv. Och här kan man tänka sig att det finns flera förklaringar till det. Men den största och den främsta tror jag ligger i skolan. Det vill säga att man genom skolan får sin första dator eller man får låna dator för att göra skolarbete. Vi har också frågat barnen, för här på mellanstadiet frågar vi faktiskt inte längre föräldrarna utan här frågar vi barnen själva. Vad gör ni egentligen för någonting på internet? Och då kan vi se att precis som barnen i de yngre åldrarna eller när de var lite yngre så fortsätter de att titta på TV. Och framförallt så Youtubar de. Det vill säga 98 procent säger att de Youtubar och ungefär sju av tio säger att de gör det dagligen. Det vill säga tittandet eller konsumtion utav medier genom att titta. Det är någonting som precis som Grafman säger. Det är naturligt och det visar också vår statistik. Och sen så lyssnar de naturligtvis. De här barnen är uppvuxna i en verklighet där det inte finns LP-skivor eller CD-skivor. Det finns liksom ingen begränsning. Och Spotify är då naturligtvis, eller att lyssna på musik genom internet, är en självklarhet. 9 av 10 gör det. Och 42 procent lyssnar på musik varje dag. På mellanstadiet blir också barnen i högre utsträckning användare av sociala medier. När vi frågar barnen så är det sju, nästan tre av fyra som säger att de använder sociala medier. Och över hälften gör det dagligen. Och det är ju inget konstigt. För nu är barnen på mellanstadiet, de har en egen identitet, de hänger med kompisar. Och var hänger man med kompisar om inte via sociala medier. De sociala medier som man främst använder på mellanstadiet är bildbaserade tjänster. Det vill säga man kommunicerar med bild. Jag tar en bild på mig och så skickar jag den till dig. Och snabbt ska det gå. Och det är Instagram och Snapchat som är de viktigaste sociala medierna i den här åldern. Vi kan också se att det finns en tjänst som mellanstadiebarnen gillar lite extra mycket i förhållande till alla andra åldrar. Och det är TikTok. Jag vet inte om ni vet vad tjänsten är. Om man inte har en tjej, brukade min chef säga, då vet man inte vad det är. Jag har en chef som har en tjej eller en dotter och därför vet jag vad det är. För jag har nämligen bara pojkar. Det är alltså en bildbaserad eller videobaserad app där man delar små musikfilmer med varandra och så dansar man. Och jag önskar att jag kunde dansa eller kunde göra en snygg Tiktok-dans här. Men det kan jag ju naturligtvis inte eftersom jag knappt vet hur tjänsten funkar. Men på mellanstadiet så ser vi att den här tjänsten har en stor användning och nästan 40 procent av barnen använder TikTok och det är framförallt tjejer som använder den här tjänsten. Det vill säga att den är väldigt fokuserad mot, mot att tjejer gillar den. Vi kan överhuvudtaget se att flickor tycks vara mer intresserad i bildbaserad kommunikation än vad killar är. Och det är genomgående under hela barndomen. Vi frågar också barnen, hur gör du när du liksom snackar med dina kompisar på nätet? Då? Och då berättar de att, om nu jag sa att bildbaserad kommunikation var viktig. Så ska det också vara korta textmeddelande som är det sättet som vi pratar med varandra. Så nio av tio barn chattar via internet och sex av tio gör det dagligen. Sen använder de naturligtvis också telefon och videosamtal. Den frågan som vi ofta pratar om i förhållande till att vi vuxna tittar på barnen. Det är ju den här e-posten som vi är så kära i. Och som vi tycker är så självklart. Och det är så att två av tre barn på mellanstadiet har e-post. Och det är ju självklart att man måste ha en e-post om man ska ha en social medienärvaro. För hur ska man annars kunna skapa ett konto? Det kan man ju inte göra om man inte har mamma eller pappa som gör det. Vi kommer tillbaka till dem alldeles strax. Men som ni ser så är det ytterst få som använder e-posten dagligen. Bara 4% procent uppger att de är e-postanvändare dagligen. Vårt barn växer och nu går de på högstadiet. Och på högstadiet så använder man mobilen. Man är mobilanvändare. Men datorn Ökar i användning. Inte i klass med mobilen. Det är fortfarande så att mobilen leder ligan av de mest populära enheterna. Men surfplattan den har fallit ner och den ligger stadigt ganska långt ner i användningen. Och datorn har förit förbi och är en viktig enhet. Den är nästan lika viktig och används nästan lika mycket som mobiltelefonen. Men mobiltelefonen används mer frekvent i den dagliga användningen. Den, och det är ju så, när barnen blir äldre så börjar de också använda mer internet. Inom situationstecken. Det vill säga, de an, det är fler som använder sociala medietjänster mer regelbundet. På högstadiet är det nio av tio barn som använder sociala medier. Och nästan lika många, 87% gör det dagligen. Vi ser fortsatt att de fortsätter att kommunicera genom att snappa och – Instagramma till varandra. Och Snapchat är den mest populära sociala medieplattformen bland barn och unga. Det är nio av tio som använder Snapchat. Det är 87 procent som använder Instagram. Det är inte så stor skillnad. Och den dagliga användningen där kan vi se att Snapchat är betydligt mer. Den är 10 procentenheter högre än Instagram. Här finns det en tjänst som också poppar upp och som är jättespännande. För om min chef sa så här, man har, om man har en dotter vet vad man TikTok är. Så kanske man skulle kunna tänka sig att om man är en pojke så vet man vad Twitch är. Det är nämligen så att det finns en tjänst som står ut i vår undersökning på högstadiet och det är just Twitch. Twitch är ett en, Ge online gaming delningstjänst. Där man helt enkelt spelar online spel och så tittar man på. Alltså det vill säga man sitter inte som vi gjorde på 80-talet. Då satt vi ju bakom samma skärm och tittade på den som hade Atari spelet. Kommer ni ihåg? Nu sitter man hemma bakom sin egen skärm och så tittar man på andra som spelar. Och det gör man på Twitch. Och det är hela 38% procent utav barnen på högstadiet som uppger att de använder Twitch som en tjänst. När vi borrar ner i Twitch datan så kan vi se att det är framförallt killar som gör det. Det är ett fenomen som pojkar gör, att titta på när andra spelar. Det vill säga att spela spel online det är liksom som att spela fotboll titta på fotboll. Det är samma fenomen eller samma beteende. Och här är det jättetydligt att det här är ett killfenomen. Om då TikTok var då ett tjejfenomen som jag skulle lyfta. Hur kommunicerar man? Ja naturligtvis så fortsätter man att kommunicera via chatt. Nästan alla använder chatt. 97 procent, 8 av 10 eller 3 av 4 gör det dagligen. Men som ni ser. Det är lite lovande till skillnad från det Katarina sa att vi kommer aldrig förstå om de blir lite mer som oss här på högstadiet. Det är ändå 30 eller 3 av 10 som använder e-post dagligen och 92 procent, 9 av 10, har en e-post. E-posten kommer och blir en, en, en kommunikationskanal även här på högstadiet. Då här kan vi också tänka oss att det finns förväntningar utav oss runt omkring skolan. Och skolans krav på barnen att de själva ska sköta en del av sin kommunikation. Påverkar naturligtvis att de använder till exempel e-post. På gymnasiet då är det så att när vi frågar gymnasiebarnen så tillhör de vår stora vuxenundersökning. Så de har vi liksom lyft ur ur den stora svenska och internetundersökningen. Och frågat dem om vissa av frågorna. Och det gör att vi inte har alltid, alltid lika representativt. Eller vi har inte alltid svar på alla tjänster i förhållande till gymnasiestatistiken. Jag vill bara lägga in den brasklappen. Det får man inte säga, säger Det är ingen som använder det. Det är så här uråldrigt. Ord. För er som inte vet vad det betyder så är en brasklapp något man är nödd och tvungen till att säga. Därför att man, om man inte säger det så förstår ni inte. Och det kommer från biskopsbrask. Blodbadet i Stockholm, 1500-talet. På gymnasiet så är det så att här har mobilen och datorn kommit ikapp varandra. Den dagliga användningen av mobilen är fortfarande högre än datorn. Men alla barn på gymnasiet använder både en dator och en mobiltelefon. Så här är det inte så att de bara är mobilbuna, Utan de är också datorbuna. Surfplattan har liksom, ligger kvar i sina 30 procent i användning och faller lite. När det kommer till sociala medier så är trenden den genomgående så. Med ökad ålder så ökar också användningen. Barnen på gymnasiet de använder alla sociala medier. 99% är användare. 9 av 10 använder sociala medier dagligen. de fortsätter att kommunicera via bildbaserade tjänster som Snapchat och Instagram. Och de är lika populära. För oss som försöker förstå den unga generationen. Vi kan ju säga att det är lite tröst att nio av tio också då helt plötsligt har blivit Facebook-användare. Och över hälften av ungdomarna använder Facebook dagligen. Så här någonstans så liksom träder man in i vuxenlivet genom att bli Facebook-användare. Kommunikationen bland barnen i gymnasieåldern den liknar den som vi har sett i yngre åldrar. Det vill säga man chattar MEN precis som vi. Och här kan vi luta oss lite tillbaka och tänka de blir nog vuxna de också. De 99% har en egen e-post och hälften av dem använder den faktiskt dagligen. Sen om de gör det frivilligt eller på grund av krav utifrån det är svårare att säga. I förhållande till vår undersökning kring barn, den barndom som har på internet. Har vi också frågat föräldrar. Föräldrar till barn. Hur de förhåller sig till internet. Och jag tänkte ge er några godbitar från dem, den delen av undersökningen. Och det handlar om det här med vem är det som skapar barnens konton. Det vill säga när man börjar mellanstadiet så är man faktiskt inte 13 år. Och Det betyder att alla de där barnen som har sociala mediekonton, De måste kanske ha fått hjälp eller så har de skapat dem själva. Och Då frågar vi föräldrarna. Skapar du konton åt dina barn? Och Då är det så att en av fyra föräldrar säger. Ja, jag skapar de flesta kontona åt mina barn. Och det här till föräldrar i åldern 11 till 16 år. Så att här är inte gymnasiebarnen med. Men det är en fjärdedel som inte skapar en, ett enda konto åt sina barn. Det vill säga man lämnar det helt åt barnen att göra själva. Och de har ju konton i alla fall när de går på högstadiet. Men då är de ju också åldersgränsen. Sen undrar vi också, för det vi undrar är egentligen, vad, vad har föräldrar för roll i förhållande till de tjänster och den användning som barn har, barnen har av internet. Så vi frågar, vet du hur de tjänster som dina barn är på fungerar? Och då är det ungefär 13 procent som säger nej, jag har ingen koll alls. Och det är ju skönt. För då har vi ändå en föräldrageneration som har ganska god koll. Men att det är bara 46 procent, alltså inte ens hälften som känner till de flesta. Utan man känner bara till en del. Det säger ju också någonting om att barnen får liksom skapa sin egen identitet och liksom bygga internetvärlden eller barndomen på internet helt själva utan att föräldrarna finns där. Och När vi fortsätter att fundera på, eller fråga föräldrarna, men, men har du egna konton då? Nu, om du nu vet hur de funkar, alltså det här är för mig en motsättning. För jag kan ju inte förstå hur man kan få något, förstå hur något funkar om man inte själv har ett konto. Jag förstår inte ens hur man kan få något och förstå något, hur något funkar utan att man själv har använt det, eller att man är regelbunden användare. Men tre av tio föräldrar, nästan tre av tio föräldrar, säger att nej, jag har inga konton. Och då blir det märkligt att de ändå har så god koll. För hälften av föräldrarna hade faktiskt koll. Här kanske man behöver ansöka sig själv. Eller så är det jag som är, har för höga förväntningar. Vi frågar också ifall föräldrarna upplever att de är insatta i sina barns digitala liv. Och Här har vi bara tagit med statistik på de som anser sig vara inte insatta eller vara sig väl insatta. Och det är hälften av föräldrarna till barnen på mellanstadiet som säger att de är väl insatta eller mycket väl insatta i sina barns liv. Men det betyder ju också att en stor grupp kan inte ta ställning till ifall de är insatta eller inte insatta i sina barns liv. På högstadiet så minskar antalet föräldrar som är insatta i sina barns liv. Och de som känner sig osäkra, de ökar. Nu har siffrorna fallit bort där. Så jag tror att det är 11 procent. Och 30 någonting har jag för mig det Ni får titta på stiftelsens fantastiska sajt. internet.se Där finns alla siffror. Men om man nu inte är så insatt, man inte vet hur barnens tjänster funkar och man själv inte har konton. Då blir det väldigt intressant att fundera på vad är det för regler vi föräldrar sätter upp för våra barns användning utav internet. För det är nämligen så att 53% eller över hälften av alla svenska barn har regler kring sin internetanvändning. Och här är föräldrar och barn väldigt överens om att de har regler. Vad har vi regler kring? Är det mängden tid? Vilka tjänster de får använda? Vem de får kommunicera med? Vad de får kommunicera? Hur de får kommunicera? Jag tror, precis som Graffman, att vi har fallit i fällan att vi gärna har regler just kring mängden tid. Väldigt lite regler kring hur, vad, vem ska du vara, hur ska jag hjälpa dig med det. Och alla de frågor som är mycket, mycket svårare att fånga. Eller vilka tjänster de använder, eller vad de tittar på, eller vad de konsumerar, eller vem de pratar med. Här har vi som hem eller som föräldrar och runt barnen ett ansvar för att faktiskt Hjälpa och stötta våra barn i deras användning av internet. Vi har också tittat på skolan och hur barnen använder internet i skolan. Eller vad barnen... För här frågar vi ju barnen. Vad lär du dig om internet i skolan? Använder du internet i skolan? När det kommer till förskolan har vi inga frågor om förskolans användning av internet. Jag vill bara poängtera det att jag är mycket medveten om att förskolan har fått en ny läroplan. Och de ska stötta barnen i att de ska få adekvat digital kompetens. Så att de blir delaktiga i den digitala vardagen. Vi ser att när man börjar skolan. Och får sin första mobiltelefon. Så börjar man också använda internet för skolarbete. Ett av fem barn på lågstadiet använder internet för att skolarbete dagligen. Användningen av internet för skolarbetet. Det ökar med barnens ålder. Av samtliga barn så är det så att nästan alla barn använder internet för att göra skolarbete. Tre, två av tre gör det dagligen. På mellanstadiet är det nio av tio barn som använder internet för att göra skolarbete. Den dagliga användningen är ganska liten på mellanstadiet fortfarande. På högstadiet ökar det betydligt och anledningen beror ju antagligen på sättet man jobbar i skolan. Det vill säga att man får mer självständiga uppgifter. Man ska fördjupa sig, man ska utveckla resonemang, man ska hitta egen information och egen fakta. På gymnasiet använder alla internet för sina studier och de gör det i stort sett dagligen. Vi kan också se utifrån vår statistik att mobilen som för några år sedan var en stor diskussion i skolan om att man skulle få ta med sig sin egen enhet. Man skulle få använda den egna mobilen i skolarbeten. Det kallades till och med BOID, Bring your own device. Och när vi började den här undersökningen så var det också 28% av mellanstadiebarnen som sa jag använder min egen mobiltelefon för att göra skolarbete. Men vi ser att det har minskat med åren och idag är det liksom en självklar del att mobilförbud finns i mellanstadiet och endast 6 av barnen använder sin egen mobil i skolarbetet. På högstadiet ser vi samma trend, det vill säga att det är inte är självklart att man får använda sin egen mobiltelefon. Och naturligtvis beror det på digitaliseringen av skolan. Det finns enheter och skolan erbjuder enhet. Och naturligtvis ska det vara så. I en likvärdig skola ska alla ha tillgång till de verktyg som behövs för att genomföra skolarbete. Vi har också frågat barnen om undervisningen i digital kompetens. Hur ser den ut? Och här kan vi se att barn får undervisning i digital kompetens. Programmering är i sju av tio. När det kommer till säker användning så är det betydligt mindre. Då är det en sex av tio ungefär. Och när det kommer till säkra lösenord är det tyvärr bara fyra av tio. Det vill säga det man kan fråga sig lite så här förnumstigt. Det är vem lär barnen säkerhet och sä att inte utsätta sig för risker på internet? Skolan tycks inte göra det. I alla fall får de inte undervisning i det. Kanske gör hemmet det. Ja, vi, vi vet ju inte, vi har inte frågat. Det här är en viktig fråga för att våra barn ska leva i en vardag och en verklighet där internet är en självklarhet. Naturligtvis behöver man få kunskaper för hur man inte utsätter sig för risker. Ni av tio får undervisning i källkritik. När det kommer till källkritik, det är ju en av mina hjärtefrågor, så har vi också borrat och verkligen liksom tagit reda på vad kan du egentligen om källkritik. Och så har vi ställt frågan, kan du googla? Och så står min statistiker, vilken korkad fråga. Den kan ju inte säga någonting. Och så här, jo den är jättebra. Den säger precis rätt saker. Den säger nämligen att de är jättebra på att googla. Våra barn kan googla. Sju av tio kan googla och kompetensen ökar med ökad ålder. Och det är åtta av tio, nästan nio av tio barn på gymnasiet som anser att de har lätt att hitta sökord. Det här skulle kunna vara liksom halleluja moment för mig. Och man skulle kunna säga yes, våra barn har bra informationskompetens. Men. Jag är inte säker på det. Jag är inte säker på att det här är ett tecken på att de har god informationskompetens. Och Anledningen är att jag har uppföljande data där vi har ställt frågor om andra saker. Vi har nämligen frågat om hur de kan värdera den information de hittar på internet. Och då svarar i åldersgruppen 11 till 19 år 6 av 10 att de kan värdera information. Men. När vi frågar om de kan värdera information som de hittar i sociala medier så är det bara hälften som säger att de faktiskt kan värdera informationen de hittar i sociala medier. Och en förklaring till att de har så svårt eller att det är så få som faktiskt har den färdigheten. Det beror ju också på att de inte kan googla. Det vill säga att de googlar så brett. Så att de får så mycket information så de vet inte överhuvudtaget vad de ska välja. Och jag menar inte att det finns ett rätt sätt att googla. Men det finns söksträngar och sökmetoder som vi behöver lära ut. Eller som skolan behöver lära ut. Kring att använda just en sån skenbart enkel tjänst. Som youtube söktjänst eller Googles. Och att man påstår att man har lätt att hitta. Sökord men väldigt svårt att värdera information är ett tecken på att man inte kan söka information som man egentligen vet hur man ska värdera. En annan sak för alla er som jobbar i skolan. Det är att när vi korsför ifall man har fått utbildning i att värdera information i förhållande till ifall man kan värdera information. Det är att jag med all lätthet kan säga att ni som undervisar barn i informationskompetenser. Kring källkritik och sökkritik och sökinformation. Ni gör skillnad för barnen och deras användning av internet. Det är Nästan sju av tio barn som har fått utbildning som säger att de upplever att de kan värdera information på nätet. Medan det är knappt hälften som inte har fått utbildning som säger att de kan det. Det vill säga skolan gör skillnad. Att få utbildning gör skillnad. Skolan har ett stort ansvar och har fått det inskrivet i sitt uppdrag att ta ansvar för hur digitaliseringen påverkar individ och samhälle. En del av att kunna ta det ansvaret. Det handlar om att barn behöver få undervisning i digital kompetens. Men det handlar också om att ta eh, hänsyn ta ansvar för frågor som rör till exempel nätmobbning. Här ser vi att skolan gör en stor insats för det är skolans halva uppdrag. Ni som inte jobbar i skolan. Ni tänker att skolan bara ska lära barn räkna, läsa och skriva. Men den andra delen handlar om att de faktiskt ska förmedla demokratiska värden och värdegrund. Hur man är en schysst människa. Och det gäller även på nätet. Och när det kommer till att man får undervisning mot nätmobbning. Så är skolan enormt duktig på det. Det är nämligen sju, alltså det är nästan tre av fyra barn. Eller drygt tre av fyra barn. Nästan åtta av tio barn som får undervisning säger de. Men. Det är också med sorg. Som jag får liksom läsa i statistiken. Att det är var fjärde barn. I den här åldersgruppen som utsatts för kränkningar och näthat på nätet. Och även här så finns det en korrelation mellan att ju mer man använder internet. Ju högre är risken att man utsätts. Var femte mellanstadiebarn. Var fjärde högstadiebarn. Och var tredje barn på gymnasiet. Och på gymnasiet är det så att där är man alltså i, under hela sitt liv på internet 2019. Och man lever hela livet 2019 på internet. ingen annat år, bara i, i år. Då är det störst risk att utsättas för näthat i, mellan, i gymnasieåldern. De har alltså högsta siffrorna av utsatthet. Det finns ingen åldersgrupp som är så utsatta som dem. De får undervisning. Kan de skydda sig? Vi frågar. Och det är tre av fyra som säger att de får undervisning. Men av, de, av alla barnen så är det bara sex av tio som vet hur de ska skydda sig. Och det, är med, det gör ont i mig varje gång jag läser de här siffrorna. För på mellanstadiet är det nämligen så att sju av tio barn får undervisning i hur de ska skydda sig mot kränkande handlingar. Men det är knappt hälften som vet hur man ska göra. Knappt hälften vet vad man ska göra om man blir utsatt. Det är lite bättre på högstadiet. Men jag skulle känna först att det var bra när det var 110 procent. En barndom på internet startar redan när man är väldigt, väldigt liten. Svenska barn blir internetanvändare redan i förskoleåldern och de börjar använda internet genom att titta på tv och video. På lågstadiet får de sin första mobil och med den behöver de också stöd och verktyg för hur de ska bli internetanvändare, trygga och säkra sådana. Här har hemmet ett stort ansvar eftersom det är de som skapar tjänster, det är de som erbjuder verktyget. Men de ska naturligtvis ha stöd av skolan. På mellanstadiet är det självklart att barnen har en egen mobiltelefon och börjar skapa en egen identitet på nätet. Här börjar vi också se att man behöver lära sig hur man är en schysst kompis, hur man är en god medmänniska även på nätet. Och barnen på mellanstadiet behöver i högre utsträckning lära sig hur man faktiskt gör om man blir utsatt. Man ska känna sig trygg när man går på mellanstadiet också. På högstadiet så är man en självklar del av sociala medier och man har ett eget liv och en egen identitet. Här behövs ett arbete kring källkritik, säker användning, nätkränkningar och allting sånt. Och på gymnasiet då är man nästan Vuxen. Men glöm inte att de fortfarande behöver stöd och en hand att hålla i. Och man ska inte behöva bli så utsatt. Ja, risken ska inte vara så stor att bli utsatt för kränkningar. Här ska jag få den stora äran att få öva min hovetikett. Jag har nämligen äran att få presentera prinsessan Sofia. Och hon tillsammans med sin man prins Carl Philip, de har en stiftelse. Och du, vill du komma ner eller vill du sitta där? Jag känner att du är som inlåst där och du sitter så bra mitt emot Nej. mig. Handmick, här. Eller funkar den? Är den på? Fyra. Hej. Hej Kristina. Vilken ära att få... Nu, oh, jag måste ställa dig här så jag, så jag får se. <laughs> <laughs> Och alla andra får se. Fantastiskt vacker ja, du är. Ja, men ja, tack. Eh. Vilken härlig presentation att man kan göra statistik så underhållande. Tack så tack jättemycket. Jag har förstått att du tillsammans med Carl Filip ni har en stiftelse där ni jobbar just med att Liksom arbeta för att man inte ska utsättas för näthat. Kan inte du berätta mer om ert arbete? Du har helt rätt. Du gjorde ju en jättebra övergång där just med eh, hot och hat och kränkningar på nätet för barn och unga, som är väldigt utbrett. Så det är där vår grund för vårt arbete ligger. Det, jag, vet inte, jag kom ju lite sent här. men Jag tror att ni berörde även det, att vi vet att det eh, demokratiska öppna dialogen och det samhället vi har i Sverige är hotat på grund av att vi vet att marginaliserade grupper inte vågar uttala sig och att beslutsfattare hoppar av sina uppdrag och sådär för det är hot och kränkningar. Så för oss är det jätteviktigt att finnas där, att stötta barn och unga att klara sig igenom den här jättetuffa tiden som mm. tonåren är. Det är ju en hemskt jobbig tid på alla möjliga oh, yeah. sätt. Men ni har Verkligen. just precis gjort en rapport. Mm. Ja, men precis. Kan inte du berätta mer om den? Precis, så vi har gjort en rapport som heter Vi berättar. Ehm, finns på nätet. Prinsparets stiftelse, bland annat. Och vi har under ett och ett halvt års tid samlat vittnesmål från barn och unga eh, och sen samlat en mängd experter på olika områden, juridik, eh, psykologiska aspekter, skola, mobbning etc, etc, etc. för att få deras expertutlåtande efter att de har granskat de här vittnesmålen och ge konkreta verktyg för att, för att lösa det här. Vem är rapporten skriven för? Ni är den skriven för skolan, föräldrarna? Vem ska omfamna det här materialet och hur gör man det? Nej, men det här ska omfatta alla de som blir berörda av frågan, vilket i stort sett är alla. Så Det är allt ifrån beslutsfattare, föräldrar, barn och unga själva, med mera. Med mera. Så att vi vill ju att alla ska ladda ner den här och läsa den och ta del av den enorma kompetens vi i Sverige faktiskt har om internet och vad man kan göra. Många av er sitter säkert här idag. Så att en sista fråga då. Yes. Om du får skicka mer utan att de bara måste ladda ner en rapport. Vad ska de göra mer? Vad, är ditt, liksom, vad, är, vad ska de tänka på? För att de ska liksom kunna hjälpa alla dessa, Framförallt barn. Vi fokuserar på barn. Vi fokuserar på barn och unga. Ja. Nej, men jag tror att vi alla måste vara aktiva. Vi har också sett i den här rapporten. Vi har några åttaklassande från Lundskolan som berättar väldigt klokt och insiktsfullt om att de vill ha vuxna närvarande i sin nätvardag. Och det är genomgående i, i stort sett allt arbete vi har gjort. Att det är en av de absolut viktigaste uppgifterna som vi vuxna kan ha. De vill ha strategier och de vill ha frågor och nyfikenhet. Och de upplever också att, givetvis förstår vi, att frågar man en gång så får man inget svar, utan att de vill att man inte bara frågar när det händer någonting, utan att det är en kontinuerlig dialog man har i hemmet. Så det skulle jag säga. säga. Oavsett om vi är föräldrar eller har barn och unga i vår närvaro som är på nätet, vilket vi vet att majoriteten av att alla barn och unga är, så att vi vågar fråga. Vi vågar fråga hur är ditt liv på nätet, likväl som vi frågar. Eh, hur livet är IRL som I man skolan. säger. Ja, men I skolan och med sina ja, kompisar ja. I, i verkliga livet. Ja. I och med att vi vet att det är ingen skillnad för barn och unga idag. Mm. Alltså jag, vi... Ska vi var... prata mer? Ja, jag det jag var så trevligt. <laughs> jag vill veta mer! <laughs> ja. vi, vi får ta en kaffe du och jag Kristina. Du och jag får ta en kaffe. Ja. Och alla de här de är säkert jättehungriga så de ja. ska få smita på lunch. Självklart. Ja, Ja, och Kristina Alexandersson! Underbart! Tusen tack Alexandre. för att du kom. Verkligen, verkligen. Stort tack. Underbart.